Bosses palmevisa. Man säger att Palme är skjuten. Man säger att Palme är död. Men det är ett påhitt av snuten, för han lider alls ingen nöd. Det ryktas väl inom polisen om kurder och sydafrikan. Men vi har de bästa bevisen att han hade flytt ifrån stan. Han jagades av många flera som kommit från olika håll. Och nu kan vi blott konstatera att alla så kammade om noll. Nu 30 åren har svunnit, men kvikterna svurrar ändå. Han kanske till hemmet har hunnit, och där är ju lätt att förstå.